de flesta fallen då en tjej vill suga ballen, då måste den männen få beröm. För enligt statistiken blir mannen mest besviken, ty en avsugning blir ju blott en dröm. Men det få som njuter av att svälja en mans saluter är verkligen värt sin viktig guld. Sen finns det de som flyr, skyller på att de spyr så fort man råkar spruta munnen full. Usch vid dessa luder, så säg nej när man erbjuder dem något så gott och näringsrikt. Usch vid konkubiner som suger som maskiner, då blir denna njutning en konflikt. Det hände häromdagen när jag la min sats på magen, då tyckte hon jag var ett äckligt svin. Men då blev jag galen och tryck in den i analen och spruta stjärten full med kärleksvin. Hon klädde sig och stack utan ett enda tack för alla fina stunder som hon haft. Det är inget att hon sticker, för det finns ju flera flickor som vill rida och suga på mitt skaft. Usch vid dessa ludare, så säg nej när man erbjuder dem något så gott och näringsrikt. Usch vid konkubinare som suger som maskiner, då blir det denna njutning en konflikt. Usch vid dessa ludare, så säg nej när man erbjuder dem något så gott och näringsrikt. Usch vid konkubinare som suger som maskiner, då blir denna njutning en konflikt.